Välkommen till den andra videon som handlar om sannolikheter och sånt. Jag heter Johan Falk och vi ska kolla in vad som händer när man har två olika saker, två olika slumphändelser, hur vi kombinerar dem. I det här fallet så är det viktigt att det är två slumphändelser som inte beror av varandra. Den första händelsen påverkar inte den andra eller tvärtom. Och det exemplet jag har tagit är två tärningar. Vi tar en röd tärning och en blå tärning så slår vi dem. Och sen så ska vi kolla in, tänkte jag till att börja med, sannolikheten för att slå två sexor. Och det kan man skriva på det här viset. P, sannolikheten. P betyder fortfarande sannolikheten för någonting. Och så skriver jag två sexor på det här viset. 6,6 står det. Det är ett väldigt kompakt sätt att skriva på. Det sparar mig lite bläck, digitalt bläck. Men jag kan ju skriva ut det här. Det här betyder alltså sannolikheten att få, eller att slå, kan jag till och med kosta på sig att skriva, att slå två sexor. Det här P är sannolikheten och sen är det två stycken sexor. Och riktigt vad man skriver här är kanske lite luddigt. Så man får tolka det som står här innanför beroende på vad det är för sammanhang. Här är en sexa och en sexa och vi har två tärningar. Så vi kan misstänka att det här liksom betyder att slå två sexor. Och då, precis som i förra uppgiften, eller förra videon, så kan vi kolla hur många olika utfall kan vi få. Och vi kan få, på den första tärningen kan vi få sex olika utfall. På andra tärningen kan vi få sex olika utfall. 1-6 på den och 1-6 på den. Och då är det ganska lätt att man tror att vi får 12 olika möjligheter totalt. 6 plus 6 möjligheter, men det är faktiskt inte sant. För om vi slår en etta med den blå tärningen till exempel, så kan vi fortfarande slå 6 olika saker med den röda. Så här har vi då 6 olika möjligheter bara på, även om vi slår en etta med den första tärningen. Slår vi en tvåa här så kan vi fortfarande slå 6 olika grejer med den röda tärningen. Så då har vi 12 möjligheter där. Slår vi en trea här så kan vi fortfarande slå 6 olika saker med den här. Så då har vi 18 blir väl det då. Och du kommer så småningom fram till att det här, vi har 6 olika möjligheter här. För varje sån så kan vi slå 6 olika saker här. Så får vi 6 gånger 6 olika utfall. Det vill säga 36 stycken. Och det är de jag har försökt illustrera lite grann här. I det här rutnätet. Vi har 6 olika möjligheter här. 6 olika möjligheter här. Och då har vi alltså 36 olika utfall vi kan få när vi slår två tärningar. Det spelar ingen roll om vi slår blå först och röd sen, eller röd först och blå sen, eller om vi slår båda samtidigt, eller hur vi nu gör. Då kan vi se hur många av utfallen här är att vi slår två stycken sexor. Det är relativt lätt att hitta. Det måste vara den här lilla rutan här nere. Den. Att slå två sexor, det är alltså en röd sexa här och en blå sexa här. Så det är bara här vi får två stycken sexor. En ruta av 36 rutor. Kommer jag sudda det här för att jag ville ha den här rutan ren när jag ska skriva nästa grej. Det är en på 36 alltså. Sannolikheten för det här blir en på 36. 1 delat med 36. Och vill vi, kan vi räkna om det här till en procent om vi vill det. Jag tycker procent är ganska fult. Så vi lämnar det faktiskt här. 1 på 36. Vill vi, förresten jag kan skriva det som decimaluttryck också. Då blir jag tvungen att ta fram min lilla räknare här. Jag har den utanför skärmen jag spelar in. Ber om ursäkt för det. Det är alltså 0,02777 och så vidare. Så det är ungefär 2,8 kan vi säga. 2,8% om du vill uttrycka det som procent. Ful 8, det blir bättre. Okej. Okay. Det var ju relativt enkelt. Nu ska vi testa en lite svårare grej här. Vi ska räkna ut sannolikheten att man slår, vadå, ett par kan vi säga. Ska ta tre olika par, blir nästa utmaning här. Vad är sannolikheten för att slå ett par?
Då skriver jag på det här. Man kan också skriva P inom parentes lika. Eller något sånt. Så det här inuti här kan du skriva något som beskriver vad du vill få. Liksom sannolikheten, eller det du vill räkna ut sannolikheten för. Här hade jag kunnat skriva i bokstäver 2 sexor om jag vill det. Det hade varit helt korrekt. Och hade jag fått det som mattelärare, om en elev hade skrivit det på ett prov, så hade jag blivit jätteglad. P för par. Sannolikheten för att slå par är vad då? Hur många olika sätt kan vi slå par på här? Här har vi en röd etta, en blå etta. Det är typiskt par. Här har vi en röd tvåa och en blå etta. Inget par skulle jag säga. Och då här röd tvåa, blå tvåa. Det är ett par. Mm-hmm. De här ligger en diagonal så jag tänker kolla vidare här neråt. Röd trea, blå trea. Ja, det här stämmer bra. Röd fyra, blå fyra. Röd femma, blå femma. Röd sexa, blå sexa. Här finns det alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6 olika sätt att slå par på. Av de här 36 olika utfallen. Alla har samma sannolikhet. Så sannolikheten för att slå par borde då vara 6 fall. Nu kommer jag sudda den här igen. Ber om ursäkt för det. Så. 6 olika utfall på 36. Totalt 36 grejer. Kom ihåg, det här är så många fall som vi är intresserade av. Och det här är så många fall det kan bli totalt. Så många utfall det kan bli. Så 6 stycken av 36. Och det här kan vi förenkla. Det här är samma sak som 1 på 6. Om man vill det. Jag tänker nog inte skriva ut det här som ett decimaltal den här gången. Ja, kul. Vi ska ta en sista grej här. Vad är sannolikheten att slå 10? Summa 10 på 2 tärningar. Nu ska vi se. Hur ska vi skriva det så att man kan förstå direkt vad det betyder. P, det här är sannolikheten för summa lika med 10. Så kan vi skriva. Det här borde man fatta när man läser. Sannolikheten för att summan är 10. Det gillar vi. Så länge man kan förstå vad det står här så är jag glad. Och då kommer din mattelärare vara glad också, tänkte jag säga. Det får väl din mattelärare, hon eller han, ringa och klaga till mig annars. Då ska vi se. Hur många olika sätt kan vi slå 10 på här nu då? Om vi slår 1 med den röda tärningen, då har vi ingen chans att slå 10. Vi kan slå 6 som mest med blå, det blir 7 tillsammans. 2 plus 6 blir 8, 3 plus 6 blir 9, 4 plus 6. Här har vi, här blir sannolikheten, eller här blir summan 10. Det är bra. 5, om vi slår 5 med den röda, då måste vi slå 5 med den blå för att det ska bli 10. Bra. Och sen har vi blå 4 och röd 6. Där. De tre utfallen ger oss summa 10. Om jag har kollat rätt här nu, om vi tar ännu mer här så blir det 11, 12. Nej, okej. Okay. Det är de tre utfallen. Ska vi se. Då har vi alltså tre utfall. Tre relevanta utfall som ger oss summa 10. Av totalt 36 möjliga. Kom ihåg fortfarande att varje ruta här har lika stor chans att hända. Att slå en röd 3 och en blå 1 är lika sannolikhet som, sannolikt som att slå en röd 6 och en blå 5 till exempel. Så de här tre är tre utfall av 36 möjliga. Och det här kan vi förenkla. Det här är nämligen samma sak. Båda det här kan vi dela med 3. Så vi tar, då får vi 1 där uppe och 12 där nere om jag tar fel. Så en på 12 eller en tolftedel är sannolikheten att slå summa 10. Med 2 tärningar. Fair enough. Okej. Då har vi sett lite grann hur man kan jobba med sannolikheter. Om du har 2 olika saker. 2 olika slumphändelser. Och de här ska vara oberoende. Kom ihåg det. De ska inte påverka varandra på något vis. Vi ska prata mer om beroende händelser senare. Och när du har 2 stycken oberoende slumphändelser. Så är det ganska fiffigt att göra en sån här tabell. Eller ett rutnät så du kan rita upp och räkna direkt i rutnätet de olika sannolikheterna. Vi ska kolla i nästa video hur man kan göra om det är säg 3 olika oberoende slumphändelser. Då ska vi ha ett annat verktyg för det. Det är ganska kul.
Okej, vi ses där. Tack för att du kollar på den här videon. Det gör mig glad. Du får gärna gilla den här videon. Eller skicka länken till kompisar eller vad du nu vill. Ha det bra. Vi ses. Hej.